God morgon på er. Nu är klockan typ 6:50 på tisdag morgonen och jag gick och la mig 1 i natt, så dum som jag är så jag är rätt trött. Jag måste prata tyst för min familj sover. Jag åker om en halvtimme mot Malmö C och där ska jag träffa Ebba, så ska vi ta en kaffe. Så jag tycker att vi ses igen på centralen med Ebba om inte tidigare. Vad ska vi någonstans? Ja, Stockholm. Här står vårt tåg. Fast vi får inte gå in på det, för det är låst. Mm. För klockan är typ 10 i och det går 11 över. Så att... we're standing here and freezing. Wow. Det är typ minusgrader och snö. What the fuck? Ah, ja. Vi see you... Vill hålla den? See you later. Det är bara... What's up? Okej, nu är vi on our train i vår vagn, vagn 1. Fina säten. Har jag det inzoomat? Ja, det hade jag. Nej. There is Abby's. Vi har mycket benutrymme. Nicey, nicey. Så ja. See you later, alligator. In a wild crocus. Wow. Mot Stockholm. Du bäst, älskar dig, finaste. Hej, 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 You guys are so cute. You know that? You know that? Och tack vare SJ så sitter vi nu på detta tåget. Så tack så mycket till SJ som bidrog med dessa biljetterna. För det var jävligt köst. Så jag och Ebba fick nu första klass biljetter på ett par säte. Så vi sitter inte på de där ensamma sätena. Det är ju synd att man inte känner flis. Så man måste sitta här hela fem timmar. Och då är vi framme i Stockholm. Så vi är framme om typ 3 min. Så då ska vi gå och hitta någonting att käka, hade vi tänkt, ja. Vilken bra fokus. Så att see you later. Where are we? In the elevator på Scandic. Nu är vi äntligen framme. Oh, jävlar, är vi redan? Jävlar, redan tog man. Okej. Okej. 12:10. 12:06. Okej, fancy. 12:08. 12:10. Ah, jävla skit. Nej, inte så fort. Nej. Lugna dig. Vad fuck är det? Honestly. Skojar du med mig? Nu. Ah, men fuck. Push. Jaha. Okej, vänta. Oh, jävlar, nu jävlar. Och vilken fin utsikt. Oh my god. Mm-hmm. Vänta, håll upp dörren så ska jag bara... Okej. Jag vill inte gå in med mina skor. Vilken fin tapet. Så här bor vi. Nice. De luktar så jävligt. Ew. Åh, oh, fuck. Vem fan har lagt in 2 ruttna ägg i vår kyl? Det är för kylen är avstängd. Okej. Okay. Jag har precis, eller jag har fixat mig mycket inför mötet. Ebba har börjat. I'm on my way. Yeah, she's on her way. Och ja, jag blev inte jättenöjd med sminket, men what to do? Ja, precis. What to do? Jag har bara en blus och ett par jeans. Just nu ska jag ta av mina stövlar. Mm, här är superfint. Nej, så att jag ska... Jag är klart med nu, sen ska vi gå ner. Åh, jag måste visa mig. Ja, varför ska du visa? Vadå? Vad? Ja, men du kan visa. Jag tänkte på det. Åh, vad fint. Very nice. Oreos. Oreos with birthday cake flavor. Nom, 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 nom. Okej, så här ser det ut. At the moment, there is Ebbly.
Abbe, som hon måste kallas. Abbe. Vilken våning var det? Var det en 6? 3? 3. Okej. Nu ska vi följa Felicia. Nu ska vi följa Felicia. Ebba fick också följa med. Och nu sitter jag var som hungrig, så fanns här ostmackor. Åh, så gott. Jag är så... Njom. Och nu ska Felicia på nyx-event. Okay. Du också ju. Ja, jag fick också följa med. Det var väldigt vänligt. Och så får man äta mat. Vill man mat eller... Mm. Det brukar bli som de kommer in på en de har bryr sig om den. Man bara okej. Ska vi köra en sån riktig inzoomning på Manfred, så blir alla glada. Oj, kom igen. Give it to me. Så vi har tagit fram den konstgjorda huden och vi har också distribuerat den till andra aktörer för att de ska slippa testa på djur. Och idag så har vi också så mycket data eftersom vi då dels har vår episkin, men vi har funnit. Oh my god guys, vi kom precis tillbaka till Nyx och jag tänkte visa lite snabbt vad vi fick. Jag ställer det här. First of all, this bag is so cute. Vi måste snart gå, men jag kan visa lite snabbt. Vi fick detta Nyx counterkittet som jag vill att prova skitlänge. Love. Mitt favorit setting spray, matte finish. Blablabla. Vi fick soft matte lip cream i färgen Baba. Sen fick vi Nyx HD Studio Photogenic Finishing Powder, bla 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 bla. Nice, mitt tappat tar slut. Vi fick en borste, en ögonskuggsborste. Vi fick en silvrig ögonskugga i färgen Frostbite. Jättefin, ska se om den vill fokusera också. Nej, det vill den inte. Klart den inte vill. Okej, vänta. Oh, shit, alltså här är mer. Åh, Wonderstick. Fan, vill du inte fokusera, va? Alltså, gud. Nyx Matte Bronzer. Åh, deras Nyx, vad står det? Eyebrow Cake Powder. Skitbra. Oj, jävlar. Nyx Jumbo Lip Pencil i färgen Pink Nude. Vi fick Nyx Liquid Sword Cream Lipstick. Vi fick min favorit läppglans i tiramisu. Och så fick vi en, jag tror det heter en eyeliner, en glitter eyeliner. I färgen, ingen aning, jätteglittrig. Så wow, tack så jättemycket Nyx. Amazing, look at all this. Jag ska lösa in i kassaskåpet. Hur mår du? Är du död? Vad fick vi precis göra? Springa hur fort? Väldigt. Så vi missar vår tunnelbana. Nu har vi astma och jag är trött. Så nu ska vi på möte. Andra mötet för idag? Sista också. Akta isen. Okej, vi har precis varit på möte. Och det var väldigt intressant och väldigt roligt. Och nu är det typ så 6 minus ute. Och vi ska försöka hitta någonstans att äta. Och det är inte så jättelätt eftersom det är 13 afton. Oh, var är jag, Ebba? Där är du. Så vi ska hitta något att äta. Se. Vad hade du? Som en arm. Ja, vi valde att jag åker tillbaka. Och sen vi hittar någonting på hemmaplan. Oh, det är fint. Oj, vad fint. Man ser inte ett piss typ. Så ja, nu ser man. Vad är du sugen på? Gamla stan. Vi kan hoppa över Gamla stan och kolla om det finns något gott. Alltså jag vill helst inte vara ute överhuvudtaget. Typ. Vi gick in på O'Leary's. Vi skiter i vad de har, vad det kostar. Vi ska äta. Har du något, vad har de? Jag ser ingenting helt. Jag blir. Jag vet inte, fasen. Åh, coffee drinks. Vad fan öppnar man den?
Så. Men det är inte så dyrt. Är det inte det? Åh jävla. Okej, nu ska jag hitta något att äta. Mm. Men jag vill ju ha dem. I want that. I want it. Thank you. I'll take that. Nej, jag får köpa dem. Mm. Hockey. Alltså fokusen då. Då är vi tillbaka på rummet och klockan är, vad är klockan? What is the cloak? Cloaken är 23:24. Och vi har suttit vid Uddevalla robot boysen, Ludvig och Linus. Ludvig och Linus har vi suttit med nere vid två timmar och bara snackat. De var riktigt jävla trevliga. Och jag kan inte visa mig just nu för jag står bara underkläder, så känner jag inte riktigt passande. Men jag är passande för att hon har fisbjörne. Fisbjörnsdräkt. Ja. Och vi tänkte snart gå och lägga oss, så vi ska träffas redan 11 imorgon. Och innan dess måste vi ha hunnit fixa oss och äta frukost och allting. Så ja. Vilken våning var frukosten på? Våning 3? Jag kommer inte ihåg, men det står på den lappen, tror jag, som är under allt smink. Ja. Så jag bara sitter och testar massa smink. Hur ser det ut? Det ser ut. Vad bra. Så vi säger, oj jag måste rapa. Vi säger godnatt för idag, everyone. Och så sätter vi en morgon. Good night, people. Good night, everyone. Kissily kissy. Puss puss, hejdå.